Hallå där, då ska vi titta på version 2 av första delen av provet på derivaler och integrata, matte E. Och vi har först två kontrollfrågor för komplexa tal förra avsnittet. Vi har till att börja med I upphöjt till 12. I upphöjt till 12, ja, det är samma sak som I upphöjt till 4 gånger I upphöjt till 4 gånger I upphöjt till 4. 1, 1 och 1, så här kommer att bli 1. Svaret på den. Jag kommer köra det ganska snabbt. Att vi har två versioner av provet beror på att vi skriver allihopa i samma lektionssal och vi kommer sitta väldigt tätt. Så att jag ger er grejer så det blir lite mindre frestande att snegla på grannen. Fråga nummer 2. 1 plus 2i gånger 1 minus i. Vad blir det för någonting? 1 gånger 1 är 1. 1 gånger minus i, det är minus i. 2i gånger 1, det blir plus 2i. Sen minus 2i kvadrat. Och det här kommer bli i kvadrat i minus 1, så har vi ett minustecken till, så här blir en 3. Plus i får vi. Okej, det var det. Då ska vi göra de lite mer knepiga uppgifterna. Derivering, vi börjar med det här. Derivering av cosinus en halv x delat med cosinus x. Vad är f'x? Okej, det är alltså uppgift 20. F av x lika med cosinus 0,5x delat med cosinus x. Då kan vi ta och använda derivering av en kvot och dessutom kedjeregeln tillsammans. Då får vi att f'x är lika med derivering av en kvot. Då deriverar vi täljaren först. Då får vi inre derivata på 0,5 gånger cosinus 0,5x. Och då säger det att det ska inte alls vara cosinus, det är helt rätt. Då tar vi börja om här. Vi tar och deriverar cosinus, då får vi minus sinus. Minus sinus 0,5x, så tar jag lugna ner mig ett par rektor, gånger den inre derivatan som är 0,5. Det är alltså inre derivata. Gånger nämnaren. Gånger cosinus x. Minus, och så deriverar vi nämnaren. Eller vi låter täljaren stå kvar, minus cosinus 0,5x och sen deriverar vi nämnaren. Deriverar cosinus så får vi minus sinus som sagt. Så jag skriver sinus x gånger minus 1. Och här har vi ingen derivata, inre derivata att ta hänsyn till. Den är lika med 1 nämligen. Delar det här, delar med nämnaren i kvadrat. Cos kvadrat x. Och det här blir vad då om vi tar och snyggar till det lite grann. Här har vi ett minus, det här kommer bli ett plus. Så varför inte sätta den positiva historien först? För cosinus 0,5x gånger sinus x minus 0,5. Ta den här faktorn som har 0,5 i sig först. Vi tar sinus 0,5x gånger cosinus x. Det är med cos kvadrat x. Så, kan hända att du hittar något sätt att förenkla det här och snygga till det, men det här duger alldeles utmärkt. Kan vi ta och markera att det här är vårt svar genom liksom så här. Det här är det vi kom fram till. Så, där, jag kastar ner en penna på golvet. Och sen är jag tillbaka igen. 21. Ska vi se vad vi har här då? G av x är 5 gånger e upphöjt till 3x. Vad är g prim x? Okej. G av x är lika med 5 gånger e upphöjt till 3x. G prim x, då blir vi tvungna att derivera en exponentialfunktion. Får vi tillbaka samma sak gånger en viss faktor. 5 e upphöjt till 3x gånger den inre derivatan som är 3. Igen, inre derivata. Tänker du, aj som sa att jag glömde den inre derivatan. Och på det viset kanske man lär sig. Så. Det får bli mitt svar. Den var ju ganska snabb och enkel. 22 då. Den här kommer ta lite större kraft. H av x är 2x gånger e upphöjt till minus x kvadrat. När är h prim x lika med 0? Och så säger man också att x är ett reellt tal. Coolt. H
av x lika med 2x gånger y upphöjt till minus x kvadrat. H prim x lika med då. Då deriverar vi en produkt. Då kan vi börja med att derivera ena faktorn. Får vi 2. Behåller andra faktorn som den är. Så lägger vi till. Låter första faktorn vara kvar. Derivera andra faktorn. Det här är en exponentialfunktion. Vi får tillbaka samma sak. Gånger den inre derivatan som är minus 2x. Inre derivata. Och vad blir det här då om vi tar och snyggar till det lite grann? Vi kan bryta ut en 2. Vi kan bryta ut e upphöjt till minus x kvadrat. Så vi tar 2 e upphöjt till minus x kvadrat. Vad får vi kvar? En etta. Och vi får minus 2 x kvadrat. Stämmer det? Ja, det gör det. Bra. H prim x lika med 0. Vad vi skulle leta efter? Och det är samma sak som att säga 2 e upphöjt till minus x kvadrat gånger 1 minus 2 x kvadrat ska vara lika med 0. Och här tar vi och plockar fram någonting som heter nollproduktsmetoden. Metoden. Den är jättebra att ha. Ha den alltid i bakfickan så att ni inte är långt borta. Det säger, har vi en produkt som är lika med 0 så är någon av faktorerna lika med 0. Antingen så är det då 2 e upphöjt till minus x kvadrat som är lika med 0. Eller så har vi 1 minus 2 x kvadrat lika med 0. Och den här första kan vi glömma. Ska vi se. E upphöjt till någonting blir inte 0. Om vi har ett reellt tal här. Så den kan vi glömma. Ska vi se. Så det här är lika med 0. Vad betyder det? Det betyder att x kvadrat lika med 1/2. Och i så fall att x är lika med plus minus roten ur 1/2. Där har vi det. Vill man kan man sätta in det här i sin räknare och kolla så att det stämmer. Och förstås, på det här provet så får du använda grafritande räknare. Så om du vill kan du rita upp den grafen, kolla vad det är maxvärden eller minvärden, för där är derivatan 0. Och sen kan du gissa att du inte missar någon terrasspunkt också, för där kan också derivatan vara 0. Och sen så skriver du ett svar därifrån. Vilken metod du väljer är upp till dig. Men jag tänker skriva så här. Svar. H prim x lika med 0 då x är lika med plus eller minus roten ur 1/2. And that's it. Så, det har gått 8 minuter lite drygt. Vi har gjort de 3 första uppgifterna och dessutom 2 stycken kontrolluppgifter. Då ger vi oss in på uppgift nummer 23. F av x är roten ur x minus 2x. Hitta alla lokala extrempunkter för funktionen och avgör om de är lokala maximum eller minimum. Wow! Ska vi se om vi kan göra det. 23. Den lägger vi där. 23. F av x lika med, nu skriver jag typ chi här, den grekiska bokstaven. Den brukar jag tycka är svår att skriva. Roten ur x minus 2x. Och det här tänker jag glatt skriva om som x upphöjt till 1/2 minus 2x. För då blir det mycket lättare att derivera. Nu börjar min penna bli lite kladdig här. För då får jag att f prim x är lika med 0,5 x upphöjt till minus 0,5. Minska exponenten med 1 och sen så multiplicerar jag lite grann. Och sånt här. Minus 2. Och det här kan vi ta och skriva om igen om vi vill det. Till alltså 1 genom 2 roten ur x. Och det där kunde du säkert sen tidigare. Så. Extrempunkterna hittar vi när derivaten är 0. En punkt där. Då f prim x lika med 0. Och det betyder att 1 genom 2 roten ur x minus 2 är lika med 0. Det betyder att 1 genom 2 roten ur x är lika med 2.
Och det i sin tur betyder att 1 genom roten ur x är lika med 4. Och det betyder i sin tur att roten ur x är lika med 1/4. Och det betyder i sin tur att x är lika med 1/16. Det är ganska lätt att tänka att x är 1/2 där, men det är det alltså inte. Då kan vi fråga oss, vad är det här för en extrempunkt då? Är det ett lokalt max, min eller är det kanske en sadelpunkt? Det finns några olika sätt att testa det här. Du kan till exempel titta på andra derivaten. Är det en negativ så har vi ett lokalt max. Är det en positiv så har vi ett lokalt min. Jag tänker använda min miniräknare. Och ta roten ur x minus 2x. Och plotta upp det i en say, zoom standard. Och sen är jag intresserad av hur den här ser ut kring x lika med 1/16. Så då tar jag och zoomar in lite grann här. X min får gå från 0 till 0,25 kanske. Y min får gå från minus 1. Eller y får gå från minus 1 till 1. Tänker jag att det är kanske bra. Här kan vi se att det är ett maxvärde. Det är helt okej att använda sin grafiska miniräknare. Speciellt när det står att man får använda dem på provet. Kollar funktionen på räknaren. Kallar den här för x min. Det är lite schabbigt uttryck egentligen. Det låter som att det är det minsta värdet x kan ha. Men det är det... Oj. Nu välter jag allting. Så går det om man skriver knasiga beteckningar. Okej, jag får lära mig av det här. Och sen så... Det var mycket action. Det här är live. Allt kan hända. Jag kräktes i alla fall inte. Okej, då får jag lära mig om det här. Vi kallar det här för x1 istället. Då får vi fram att x1 är lokalt max. Det är en maxpunkt alltså. Vad är f av x1 då? Ja, det är ju då roten ur 1/16 minus 2 gånger 1/16 lika med, det här har vi kommit fram till 1/4 minus 1/8 lika med 1/8. All right. Svar skriver jag här. Enda extrempunkten är x-värdet är 1/16, y-värdet är 1/8 som är en maxpunkt. De frågar efter en maxpunkt eller extrempunkt, så det är koordinaterna de frågar efter här. Inte bara funktionsvärdet. Då hade de sagt extremvärde istället för extrempunkt. Ja, inte så stor grej, men det kan vara bra att få det rätt också. Uppgift 24 då. Bestäm maximumvärdet för funktionen h av t lika med 3 minus cos kvadrat t. En ganska snabb historia. 24. Cos kvadrat t är mellan 0 och 1. Cosinus går mellan minus 1 och 1. Cos kvadrat går i så fall mellan 0 och 1. Så 3 minus cos kvadrat t är som mest lika med 3. Och det var det. Här hade man ju kunnat derivera och liksom hitta maxpunkter och sånt där. Men det behövs verkligen. Du kan kolla på funktionen direkt och se vad maxvärdet är. Trevligt. Uppgift 25. Vi tutar vidare. Det har gått en kvart nu. Du, vi tar och pausar här så tar vi uppgift 25 sen. För jag måste ändå klippa sönder den här i mindre bitar när jag ska ladda upp den. Hej då!